это море сидит, что это бургтайн, это играло должно класс, а масса до того, что должно. Так, вы хинз тахан экспо дайвшу. Из Дубая ходсан, но вы должны метика. Хакаца цаумина. Тига море. Это до того. Oh my god, kolla så sad! Eller det lyser som samma ut och stickor tända tjata så att det var lite. Det var lite tyckte det var vis. Kolla vad hon är fascinerad över huset, vi är fascinerade. Kolla. Vad sa du? Oh my god, jag älskar den här. I have to show you guys. Jag vill gå sportresten. Stängs. Jag vet, men hallå, vi går så. Bakifrån. Jag kan Johas hotellina där. Ja, okej, jag ser. Just när hon ska filma. Vadå? Krabbar. Oh my god. Vi går och fiskar. Alltså, de försöker göra Dubai på ett annat sätt. Aha. Aj! Vadå? Känns det något? Ja, men jag får Vad heter det? Jellyfish? Den är levande också. Ja. Dinosaurier. Oh my god, nej! Nej, vad fan är detta? Vet ni att en gång jag var i Mölle och jag samlade från dem. Så min mamma bara, är det en sjungare? Vilket står det? 2-1 eller? Jag vet inte vad. Vart är de som räknar målen? Där framme. Vem då? Kom igen, Aja! Försvann i form av deras jättepanda som är på Landsammes nere på bana 12. Hit i играшла за двичту. Сега kan testu. I testi azi keçim virüsü. Tahok araysa exporu. Ka fontanju. Так да. Seda taşın ziloş bu. Jbaden loziyeş atır tahan. Zakhia er loziyeş. Tak hate en. Seda taş lozer. Sverige lyckas i egen tid 2-0.
doldurducu. Bir et. Who's that running mind behind the shadowy disguise? Vai zamurti cachorros došli, tak ir sēni tahan dotošana. Hello! Kari maka huivoiga? Hokka märni, hokka kiimärni, hokka kiimärni. Mrožni šu. Tak har kameler, så ta hoşkucu, hoş çikolatçu, hoş sokşu, ta apelsinju, hokka, hokka shi sokşu, tak hokka šipsizu, hokka pepparkakor. Aju. Twister mrožni etsa, da? Sneakers, tak Mars mrožni ir sēni dotošu, no, da? Merzum šatārija, no? Kar Muhammedi gluten-free bulič, šta pečenje. Hokka chipsa šu, cheese balls ju, tak vinegaru, da ima učsan. Tak Pringles etso her cham bakna etso ha cheese and onion bosh. Ama hui I Pringles učsan hokka hardiz shun ja amikšti daci, ins vegetarian yazinu. Da ebo gwen ja amikštu. Hokka Saču merzgušta sokšu, hokka bešin sokšu. Šo merzgušu. Tak, hokka kel tofi olvetsuna. Karamelo, šokolad. Kukus saninu. Da, I začeo merzgušu, vai čamba karuš. Aju. Tak, vahin sošaju, tak multik ožurdu. Da vai tahan hošul multik, DuckTales. Thinking about the consequences or the people you would hurt. I wonder who I got that from. Ooh. See here, young man. Your little scheme to bypass the present almost cost us our future. This all stops now. You are grounded. No schemes,